Även om vi har ganska lite saker med oss så är det ju ändå lite bestyva imorgon och stoppa in allt i alla plastpåsar. I natt sov vi på ett surfhotell och i ett sexbäddsrum och det var bara Jonathan och jag. Så det var ju väldigt skönt. Att gå ut ur en stad tidigt på morgonen är en märklig känsla. Det borde jag göra mycket oftare hemma. Men jag har ju inte ett sånt här hav att gå vid. Läser att det ska finnas valar här i havet. Men vi är ju inte så bra på baskiska så det kanske är något annat det står att det ska finnas i havet. Exakt en minut ser vi solen gå upp innan molnen tar över helt. Det blir tufft idag. Jättekuperat. Den här vägen är nog den mest kuperade som jag har gått på. Och man får ju sin belöning av de vackra vyerna. Det är något märkligt med baskiska folket. De kan springa ner för berg fast de är 100 år gamla medan vi hasar oss ner på våra stövar. Det finns gott om djur som vi kan hälsa på. Och här ser vi några oerhört små hästar. Någonstans har jag läst att hjärnan blir glad när ögat får se långt, långt bort ut mot horisonten. När det inte är någonting som stoppar ögat. Att hjärnan annars blir så helt uttråkad om man bara kan titta en meter bort. Och här kan jag se hur långt bort som helst. Men det tar väldigt mycket på benen och framförallt Jonathans knä tar stryk. Han har med sig sin spikmatta som han använder till allt möjligt. Till slut går det nästan inte längre för Jonathan som får utveckla en alldeles speciell gångstil. I natt bor vi på en tågstation och vi hoppas innerligt att tågen inte går på natten. Nu är det godnatt.